Visst är det både skönt och nödvändigt ibland att ha någon form av självstyrning ombord på sin båt. Den här videon ska handla om en enkel och billig variant av självstyrning. Många båtar har ju elektriska autopiloter och de som seglar långt, de har ofta vindroder. Här bakom ser ni min Aina, mitt hydrovein, vindroder som alltså har tagit mig runt jorden. Och för er som inte känner mig så heter jag Linda och driver en seglarskola för kvinnor. Och under min jorden runt segling så hade jag alltså olika grupper av kvinnor i besättningen. Nu är livet för en gångs skull rättvist. Därför att för små båtar ute i skärgården, de har ju ofta rorkult. Och har man rorkult, då finns det ett väldigt enkelt och smart sätt att göra en autopilot. Och det enda man behöver det är en lång lina, ett ganska så kraftig resårband, några karbinhakar och ett block. Och två skotrotter. Det är en kostnad på kanske 200 spänn eller någonting sånt. Alla varianter av självstyrning fungerar ju bäst om man har balanserat sina segel ordentligt. Alltså en god trimning i stabila vindar kan ju faktiskt göra att du kan segla båten utan att hålla i rodret. Den går alldeles rakt därför att krafterna tar ut varann. Men det som tenderar att hända, för vinden är ju väldigt sällan alldeles jämn. Så det som tenderar att hända, det är att det kommer en vindby. Båten vill lova upp lite grann. Vindbyn avtar, men båten svänger inte tillbaka. Bara surra rodret i det här läget, det räcker inte. Varför lovar då båten upp när det kommer en vindby? Jo, det är för att vindbyn gör att den relativa vinden kommer in lite mer bakifrån. Alltså att vi blandar in en större portion av den verkliga vindvinkeln. Fartvinden kommer ju alltid framifrån. Den verkliga vinden kommer lite mer från sidan och så blandar vi in mer av den verkliga vinden och då kommer den relativa vinden, alltså blandningen, att komma in lite mer bakifrån. Det som händer då det är att vi har för hårt skotade segel för den vindvinkeln och vi förlorar våran framåtriktade kraft. Och det enda som finns kvar är den sidoriktade kraften som gör att vi lutar. Dessutom är det ju så att i vindbyn så blir vinden starkare. Så att då får vi ju mera vind och båten lutar mer även av det. Och när båten lutar mer, då gör skrovformen att den börjar svänga upp mot vinden. Några motsvarande krafter som gör att båten svänger tillbaka sen efter vindbyn, det finns inte. Så det är det som vi vill att våran autopilot ska göra åt oss. Alltså vill vi att när vindbyn kommer och båten vill lova upp, då ska rodret hålla emot. Och när sen vindbyn avtar, ja, då ska rodret gå tillbaka till ursprungspositionen igen. Så vi gör så här. Vi drar en lina från förseglets skothorn, tvärs över sipprullen. Alltså här kommer vi nu till en av nackdelarna med den här metoden. Till ett block på lovartsidan. Ungefär i höjd med rorkulten. Och från blocket så går linan vidare till rorkulten och fästs i en skotrotta där. Och mitt emot, på läsidan, fäster vi resårbandet. Och så drar vi det till den andra skotrottan på rorkulten. Ja, och så kommer en vindby igen. Seglet trycks ut. Linan drar rorkulten åt lovart och hindrar båten från att lova upp. Och när sen vindbyn avtar och seglet slackar, ja men då drar resårbandet tillbaka rorkulten till startläget. Min son har en Dufour 35 som han köpte i Malaga. Sen var han ute och seglade i 9 månader. Han hade ungdomar ombord långa sträckor, men ibland var han ensam. Och han har alltså seglat då många tusen sjömil med den här metoden. När han hade köpt båten, då kom jag och min man ner för att vara besättning åt honom när han skulle segla båten från Malaga ut genom Gibraltarsund och ner till Kanarieöarna. Och jag hade läst om det här. Man kan söka på sheet to tiller steering. Så jag hade köpt de här prylarna som skulle med. Så att när vi kom ner och gav oss iväg ut på Atlanten så började vi också experimentera med den här metoden. Sätt blocket och resårbandet i varsin karbinhake så blir det lätt att byta sida på dem. När man ska slå eller jippa, då måste ju alla de här linjerna förflyttas till andra sidan. Ja, men det är ju en sak att göra i sittbrunnen, men den här linan som sitter fast i genuhornet måste ju också flyttas. Och det innebär ju att man kanske måste fram på däck och krångla. Och det är väl inte helt optimalt. Där kan man nog tänka sig att det finns utrymme för innovativa lösningar för att slippa ge sig upp på däck.
Vi funderade i början över bland annat var på rorkulten som vi skulle placera råttorna. Utväxlingen på rodret blir ju mycket olika beroende på om man drar en centimeter i rorkultens mitt eller i änden. Vi hade tur, det fungerade direkt. Om man ska testa det här och så tycker man att rodret reagerar lite för mycket eller lite för lite, då skulle jag nog testa att flytta skotråttorna. Sen hur elastiskt det sårbandet är, det spelar ju också roll, och hur hårt man drar åt. Metoden fungerar inte i plattläns eller i riktigt snäv bidvind. Det är av två skäl. Det första är att styrningen blir lite vinglig. Och i de två bogarna, plattläns och tajt bidvind, så är det ju viktigt att styra rakt. Det andra skälet är att det seglet som man har knutit linan i, det måste vara stabilt. Men ändå kunna röra sig lite grann i sidled i vindbyar. Är det för hårt skotat så kan det inte röra sig och följaktligen inte dra rorkulten. I plattläns så slackar ju seglet ofta. När den här linan till rorkulten slackar, ja men då kommer det sårbandet att ta över och dra rorkulten åt sitt håll. Även i stora vågor så händer ju det här också ibland när båten får fart i utförsbacken. Att vinden inte räcker till att fylla ut seglet. Och då slackar det ju också och då händer samma sak. Det är möjligt, jag snackade lite med Joel här om det här. Och det är möjligt att man ska kunna lösa det här genom att ha en lina mitt emot resårbandet. Alltså på samma sida som den lina som går bort i seglet. Men som bara går till sittbrunns sidan. Så att den helt enkelt håller fast rorkulten i det här läget. Om då linan till seglet slackar kan inte rorkulten gå bort åt resårbandssidan. För det ska den ju ändå inte heller. Det vi vill är ju att den ska styra så att vi faller av en aning. Vi vill ju inte att den ska styra så att vi rår upp. Joel seglade hela tiden med lina fäst i genuan. Men det påstås att det ska gå med storseglet också. Joel testade, men han menar att bommen och storskotet är för stumma. Och kan inte röra sig så där i sidled när det kommer en vindby på det sätt som behövs för att den då ska kunna dra rorkulten åt sig. Sven Nyvind, han har använt metoden och så vitt jag förstår så kopplade han linan till ett mindre försegel som han hade, som alltså bara var till för styrningen. Om vinden ökar eller minskar lite, då måste man ju trimma konstruktionen. Men satt i relation till priset och arbetsinsatsen för att konstruera den här modellen. Om man jämför med mitt Hydrovein vindroder som kostade 50 000 och som tog många timmar att tillverka, och det var stålplattor som skulle fixas, jättestabila stålplattor som skulle sitta bakom på insidan av skrovet, och vi behövde göra någon slags klackar för att montera själva fästena, så är ju det här med några liner och resårband en fantastisk uppfinning. Alltså verkligen intelligent fungerande, så mycket bättre än att bara surra rodret. Så testa det!